Tjena allihop, välkomna tillbaka till en ny video här i vår julkalenderserie. 16 december idag. Bob och Bengt är glada. Idag tänker jag att vi ska försöka gå långt i draften. Och vi ska göra en rolig utmaning som är såhär, det är en klassisk utmaning. Man brukar göra någon video på det här varje år nästan på FIFA. Det är en regnbågsdraft, en del av er kanske inte vet vad det är. Men det är helt enkelt att vi ska försöka få en hel startelva med olika typer av kort. Så vi ska få olika specialkort och helst få 11 stycken. Det finns ju en hel del. Vi har ju liksom först för en guldkort, vi har informs, vi har team of the group stage, vi har road to the knockout, vi har numbers up, vi har hero kort, vi har ikonkort. Jag har säkert missat någon här. Vi har versus kort, två olika typer av versus kort till och med. Och vad finns det mer? Jag har missat någon. Rule breakers finns. Det är jobbigt för mig. Vi har 10 stycken där i alla fall. Det finns någon mer som jag har glömt här nu. Jag vet att jag har glömt någonting. Men strunt samma. Det finns olika typer av specialkort. Vi ska försöka få så många olika vi bara kan. Och helst ska vi ha en hel startelva med olika specialkort. Så det är utmaningen idag. Hoppas du tycker om den. Lämna en like och prenumerera för att inte missa fler avsnitt. Så går vi in på FIFA och köper inträde. Jag hoppas att inte inspelningsprogrammet eller någonting ska frysa idag, för det gjorde det lite grann när vi spelade in gårdagens video, så jag ber så hemskt mycket om ursäkt för det. Hoppas att det ska vara löst här nu, så att vi får se hela draften som den ska vara helt enkelt, att det inte ska frysa och hålla på massa. Ska vi köra en 3-4-2-1? Alltså det är en väldigt offensiv formation, men det är en rolig formation. Jag tänker tusan vi gör det. Det kommer bli offensivt som bara den. Och vi ska försöka få så många specialkort vi bara kan. Och jag tänker direkt att hero-kort kanske är ganska svårt att få. Jag vet inte, det är inte alltid jag får hero-kort. Så jag vill nästan välja Joe Cole direkt faktiskt. Inte spelat så mycket med honom heller. Så det är ändå ett bra kort att börja med. Så då har vi ett specialkort här. Ett hero-kort. Vi får faktiskt, och just det, Wants to Watch-kort finns dessutom. Oh, men här är frågan, ska vi ta Wants to Watch Messi eller en Adama Traoré? Det känns som det är svårare att få de här versus-korten än vad det är att få Wants to Watch Messi. Men Wants to Watch Messi är Wants to Watch Messi liksom. Alltså, man är ju nästan, jag är väl dum om jag inte tar Messi, eller? Vi kör Wants to Watch Messi. Kanske borde ta Traoré, men jag kommer, vilken draft var det? Det var någon draft sen. Adama Traoré verkligen gick mig på nerverna då med sina dåliga avslut. Så vi kör på det här och hoppas att det var rätt val. Att vi inte får någon mer Wants to Watch. Vi har en King in form. Vi har ett vanligt guldkort. Vi har Aspas in form. Ska vi köra på King in form här? Ja, men varför inte? Så 3 stycken olika specialkort här. Det är inte så här att vi måste ta ett nytt Wants to Watch. Får numbers up också dock. Vi behöver inte ta olika spelval i olika specialkort i varje val. Men sen när startelvan liksom, när vi ska köra, då ska det helst vara en olika på varje position. För det kommer bli svårt att ta ett nytt specialkort i varenda val, som ni säkert kan lista ut. Jota kör vi här. Jag har inte spelat mycket med honom alls. Så vi har en fin Premier League trio där uppe. Och vi har lyckats få, yes, här får vi en Valverde versus. Jag måste nog köra på det här kortet nu. Alltså, även om Kanté är grym bra och hade länkat perfekt, så jag är rädd att vi inte ska få några fler versus-kort. Så jag väljer Valverde och hoppas att vi får en inform Kanté här eller någonting också. Vi har vanliga guldkort nu. Vi kör på Rakitic. Non-rare guld. Eller, oh, vänta, Moutinho. Han har ju varit med mycket innan. Ska vi köra på Moutinho? Han är lite så här, han är alltid med i våra videos. I vår julkalendervideo. Så vi väljer honom. Han får en grön länk oavsett vart vi har honom, på vilken sida. Så det blir nice. Då har vi en non-rare guldspelare här också. Så bra. Bamba, Kukurea. Vi får många Wants to Watch nu. Jag trodde inte de var så vanliga. Vi kör på Bamba här. En rule breaker. Så vi har fortfarande olika kort på varenda. Liksom bara helt olika kort i startelvan. Vilket är nice. Men här, oh, vi får ett specialkort här. Vi behöver ju inte välja honom dock. Vi kan ju faktiskt köra med Foyt till exempel. Alltså vi behöver ju inte som sagt välja i varenda val. Vi kommer ju få guldkort senare. Så jag tar Foyt här bara för att se om vi på något sätt kan ta och fixa. Jag vet inte. Vi kommer kanske kunna lösa det sen.
Upamecano Rüdiger. Jag säger Rüdiger, vad håller jag på med? Upamecano är ju bra med. Rüdiger skulle kunna funka. Upamecano får ju den gröna länken till, eller han får en grön länk, han får bara en länk till Bamba. Vi kör Rüdiger. Premier League, rule breaker. Det blir jättebra. Mittback nummer 3, ett road to the nej men se där. Jalo får en grön länk och det är en team of the tournament. Så då har vi ytterligare ett specialkort där. Vi har ju 2 stycken rule breakers här dock. Det är inte optimalt. Så kan vi inte ha det sen när vi går in i draften. Jag är fullt medveten om det. Vi får bara informs här, så återigen, det kommer bli en inform för mycket för oss. Vi väljer Navas, en chic little Keylor Navas. Och startelvan är väl ändå okej. Okay. Vi har också 2 stycken non-rares. Så vi har lite att jobba på här. Vi behöver få lite fler specialkort. Vi behöver... ja, en sällsynt. Men ingen av dem här kommer ju gå in i laget. Reguilón. Jag väljer Reguilón. Så får vi se. Vi kanske är tvungna att spela med honom sen. En Babu. Men det är hans... vad heter det? Hans freeze. Jag tänker bara foot freeze när jag ser dem här. Det är versus, men det är isversionen. Så där har vi en ny variant. Han går ju inte in kemimässigt. Men vi kanske är tvungna att slänga in honom där sen ändå. Kulusevski, rule breaker. Ingen av de här kommer väl hjälpa oss något nämnvärt, va? Sen tänker jag. Så vi kör Kulusevski. Kan vara en supersub eller någonting kanske. Vi behöver få... nej, vänta. Ett hero-kort, men... ska vi välja honom och bänka Joe Cole? Abedi Pelé. Ingen av de andra är ju riktigt så här att de funkar för oss. Så vi väljer Pelé och så får vi se hur vi ska göra här. Om vi ska spela med honom sen eller inte. Ja, för då skulle ju Messi faktiskt kunna få full kemi. Men... ja, jag vet inte hur vi ska göra det här alltså. Jag vet inte hur vi ska göra. Vi får se. Vi får lösa någonting sen bara. Vi behöver fortfarande lite fler... kort. Här får vi Gomes, det är bra, för då skulle vi kunna slänga in en Gomes istället för Rüdiger, så har vi i alla fall löst det. Då behöver vi bara få bort en av de här non-raresen och få in en annan spelare, och i värsta fall skulle vi bara kunna slänga in en Mbabu till exempel för att få in ett nytt typ av kort, och så har vi löst det. Så vi, nu tekniskt sett så har vi klarat av utmaningen nu, för om vi... eller nej, vi har 2 informs också. Vi har 2 informs. Okej, då har vi inte klarat det riktigt än. Vi behöver typ ett specialkort till, men jag vet inte ens vad det finns för fler specialkort. Det är, jo, Road to the Knockout finns. Det skulle vi behöva. Road to the Knockout-spelare. Ansu Fati kanske hade varit bäst att ta där. Kanske gjorde bort mig där. André Gomes, portugis, non-rare. Ja, det spelar nog ingen roll vad vi tar här egentligen, alltså. Kom igen då, kan vi få någonting nytt? Nej, Bruno Fernandes. Vi skulle ju kunna... om vi gör så där och sen gör så där och sen gör så där, då har vi olika specialkort på varenda position. Och sen byter vi över dig dit. Det är inte jättebra. Verkligen inte. Vänta, vi skulle kunna göra så här. Sätter dig där och sen en Babu där. Då har vi ju ändå... förutom Navas då. Så den, men den kommer ju inte gå, känns det som. Det är om vi får en ikonmålvakt sen. Det är det vi får hoppas på. En ikonmålvakt kan rädda oss. Schultz väljer vi där. Och så har vi sista utespelarvalet. Koulibaly... Bonucci, som sagt, vi har redan informs. Känns dumt att välja någon av dem, men Koulibaly blir. Och målvakt. Nej. Jag tror inte vi kan lösa det här. Vi kör på Melier. Fransman, vänta lite här. Jag funderar på om vi kommer kunna lösa det här ändå. Vi har Gomes också. Darlow kanske vi ska köra. Vi kör Darlow. Om vi stänger in honom i mål. Om vi tar in en Gomes istället där. Flyttar in dig. Flyttar ner dig så. Då har vi ändå 77 i kemi.
Och vi har två stycken non-rares dock, men vi har inget mer kort som vi kan slänga in. Vi kommer alltså misslyckas med draften. Jag tror eller alltså om vi spelar så här, men vi kan ju fixa det. Det viktiga är att det är en regnbågsdraft, så vi ska ta faktiskt och göra det här legit nu. Alltså just det, jag kan ju inte göra det här legit, för oavsett hur vi gör så har vi inte tillräckligt. Vi hade behövt en Road to the Knockout eller ett ikonkort till. Vi hade behövt ett specialkort till, för om vi räknar våra specialkort som vi har just nu, så har vi 1, 2. Vänta, här har jag fel. Förlåt. Du står där. Här har vi 1, 2, 3, 4. Vi har 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vi har 10 olika typer av specialkort. Och man behöver 11 stycken i ett lag, så därför blir det någon som är dublett. Och då tänker jag, då är det inte mer än rätt att vi kör non-rare-korten som dubletter, för det är de sämsta. Vi ska inte få någon konstig fördel här nu, utan det ska vara korrekt gjort allt det här. Och vi får köra med en bab på en i kemi, antar jag. Jag vet inte, kan vi göra det bättre på något sätt? Jag tror tusen inte. Vi kör en bab på en kemi då. Absolut, det är det vi har att jobba med. Vi har ju bra byten och sånt där som vi kan slänga in med Bamba, Kulusevski. Så ja, jag hoppas ni ändå är nöjda med draften. Det är ju inte så mycket mer jag kan göra. Vi fick bara 10 stycken olika 10 olika typer av specialkort, så det var inte så mycket mer vi kunde göra. Jag tror inte att jag kunde göra något annat val på någon spelare, va? Så vi får gå in i draften med det här laget. Vad kan vi få möta? Vi har en team mot group stage, Cristiano Ronaldo, eller Team of the Tournament, Ronaldo och en Mbappé som anfaller. Det kommer bli tufft för vår stackars backlinje det här. Och Joe Cole blir helt fri. Men hur bränner han den där? Moutinho, han är väldigt bra faktiskt. Så, det här kan det bli mål. Perfekt boll, vilken passning. Var det Jota som hittar Joe Cole som sätter dit 1-0 för oss. Alltså laget, det är ju väldigt, vi kör ju 3-4-2-1, det är ju svinoffensivt, så vi borde ju kunna göra en hel del mål kan man tycka. En babo, men vad är det han har? En i kemi. Får du... Nej! Det där är det sjukaste målet vi gjort i julkalendiserien. Eller vi har gjort snyggare mål, men det här är nog det sjukaste målet vi gjort. Nej, jag hade velat se reprisen på det där. Vad händer? Vi får kolla på eftermatchen. Vad är det som händer? Joe Cole i mål igen. Hans back får bollen på huvudet. Och jag kan inte ens beskriva vad som händer precis. Nu är de Messi fri från halva planen. Han hänger inte med. Ska vi... Ja, vi placerar den bort där. Jag tror han skulle flytta målvakten dit, för det var så uppenbart att vi skulle placera den med Messis vänster. Och vi får en rage quit. 3-0 första matchen. Som sagt, vi har en sjuk offensiv, men vår backlinje ska vi ändå liksom... Vi har ändå Jalo som är ett grymt bra kort. Vi har Rudiger Rulebreaker och sen en vanlig Gomez. Det är en svinbra backlinje. Och sen Valverde framför på innermitten. Moutinho underskattad. Gör alltid ett bra jobb för oss här i julkalendern. Så vi har ett väldigt bra lag. Mbabu, trots att han bara är en kemi, också en bra defensiv spelare. Så jag tror ändå vi kan gå ganska långt med den här draften. Nu blir det dock tufft. Vi har en R9 som vi möter. Backlinjen är lite halvskakig, men R9 och en Garincha. Frågan är om vi ska ta och göra, alltså det är nästan vi ska flytta upp Messi, alltså topp här direkt och slänga in en vi har ju en Pelé där också. Kulusevski på kanten kanske. Han har inte så bra försvar dock, men han har inte Bamba heller. Jag vet inte, vi kör Kulusevski där, varför inte? Bara så att vi får vår offensiv ännu bättre. Och resten behöver vi inte ändra så mycket just nu, utan vi kan spara de andra bytena som supersubs. Men det kan bli väldigt tufft där mot R9 och Garincha. R9 i straffområdet, då är det alltid farligt. Alltid farligt, även om man rygger mot målet så får man inte ge honom något utrymme där. Vi har en bab på djupet, vi har Cole i mitten. Messi, ja, vilken mål! Spelarna bara slänger sig för att försöka ta bollen från honom. Men det går inte att stoppa Messi. Och här igen, Messi fram är den till Jota! Ah, vilken räddning han gör. Alltså Jota är jag positivt överraskad av. Han har varit riktigt pigg, alltså bra. Han springer rätt och
snabb. Alltså, det är bara det här målet då som saknas just nu. Au. Är ni... Åh nej. Carrasco. Vilken block. Jalo. Jalo blockar den där. Och nu kanske vi kan få en omställning här. Moutinho. Utmaning till Messi. Åh, jag såg att Jota var på bra språng där. Vi skickar ut den där dock. Mbabo med en kemi. Snett bakåt. Moutinho. Åh, det är bra spelat. Messi. Nej! Varför slängde han sig där? Alltså jag var inte beredd på att han skulle kasta sig så där. Nej. Redford. Alltså nej, och det där skitskottet går in. Messi passar in den bara igen och där ja. Så där 2-2. Är det Valverde som är mål? Yes, det är det. Kulusevski har inte märkt av honom någonting den här matchen. Och där tappar han bollen. Inget bra intryck av honom. Eller för sig, han har ju inte haft boll eller någonting. Så det kanske är mitt fel att jag inte har spelat ut den på den här kanten något mer. Får börja göra det lite oftare här nu då. Se om vi kan Kulusevski nu då. Nej, som sagt. Inget bra första intryck här. Nu får han bollen igen. Hittar... Vad gör Rydiger här uppe? Okej, tillbaka till försvar med dig. Här då. Och så en Babu tillbaka. Valverde. Åh, vilket mål! Vilket mål! 3-2, vad är det kvar? Det är bara 10. Åh, det är 18 minuter kvar här. Men det här borde vi väl ändå hålla. Och det där är en jättebra boll. Jag vet inte vad Gomez gör som upphäver offside-linjen och sådär. Alltså, det är jättedåligt av Gomez. Står inte alls i linje med de andra backarna, men det är samtidigt en bra passning av vår motståndare. Och ja, jag jinxade lite när jag sa att vi kunde hålla det här. Åh nej, Rydiger, du måste väl kunna vara snabbare. Rashford är så jobbig. Nej, och så lägger han sig ner. Alltså, pff, vad är det här? En Babu ut. Bamba in. Bra boll. Messi! Oh, vilket mål! 4-4. Det var otroligt viktigt att vi fick in där. Så tätt in på. Det var precis efter avspark. Det här blir det sista anfallet som händer. Och då... tappar vi bollen. Okej, här då, vi får en till chans. Spring Cole, spring bara. Det är bara springa. Det är ju bara att springa. Han kommer inte ta den från oss. Spela in den. Vad är det för avslut? Jag borde kanske passat någon annan, jag vet inte. Förlängning blir det. Nej, är det ni i straffområdet? Det är tur att den passningen går till fel personer, måste jag säga. Jag tror inte han siktade dit. Kan vi hinna med ett sista anfall? Abedi Pelé. Nej, men du kan inte blåsa där. Vad skojar du med mig? Vad är det friläge och han blåser? Hinner vi här dock? Det blir straffar. Oh my god, det blir straffar. Vi skjuter i mitten och den går in. Bra, Pelé. Vi har ledningen här nu. Shit alltså. Jag är inte bra på straffar här alltså. Inte bra på straffar. Bamba till vänster. Bra. Rädda den här nu då. Kom igen nu Darlow. Han skjuter till höger igen. Vad är det för grym straffar? Han är ju säkert bra på straffar alltså. Messi kollar höger. Skjuter det i mitten. Bra. Okej, så länge vi sätter våra straffar så är det lugnt. Vart kollar han? Jag vet inte. Vänster, yes, den har vi, Darlow. Så ska det se ut. Vi kollar höger. Och vi skjuter höger. Nej. Tror inte han skulle tro att vi skulle gå till höger här nu igen. Han skjuter vänster igen. Darlow. Darlow kan bli matchhjälte. Moutinho. Shit, vad ska vi göra? Nej, men jag skjuter. Den blir för mycket mot mitten. Åh, där gör han mål. Nej. Kulusevski. Du får inte missa den här nu. Nej. Jag vet att han kan läsa den, men... Och vi åker ut på straffar i andra rundan. Vi hade ju det där. Men vi tappar ju på straffläggningen. Och återigen så åker vi ut tidigt i draften. Återigen, det är andra rundan. Precis som det var igår.
Det är tråkigt. Ber så hemskt mycket om ursäkt. Det här borde vi ha vunnit. Vi hade friläge i slutet. Jag borde punkterat det. Vi hade övertagit straffläggningen, men vi chokade. Vi chokar straffläggningen också. Och ja, vi öppnar de här packsen. Det kommer väl förmodligen inte vara någonting bra. Nej, walkout! Okej! Walkout! Mittback från Italien. Vem är det? Chiellini! Okej, vi får en walkout åtminstone där. Så ska det se ut. Så äntligen får vi en walkout i våra belöningar. Och en Lemar. Och Vallejo. Okej. Jag bara skickar upp det här dit så länge så jag har koll på vad det är vi har packat och sånt där. Nice, okej, så vi får äntligen en walkout i våra belöningar trots att vi åkte ut i andra rundan. Så ska det se ut, och så är ett guldpaket här med. Då är det inte lika farligt att vi åkte ut så här tidigt. Det är det verkligen inte. Dock så, Chiellini kanske inte riktigt går in i vårt lag, men det är fortfarande en walkout. Och det var nice att vi har fått den. Så... Ja, vi får vara nöjda med det. Men vi måste verkligen skärpa oss här nu till nästa draft imorgon alltså. Det, så här kan vi ta det. Vi kan inte åka ut i andra rundan hela tiden. Vi kanske ska göra en vanlig draft eller någonting. Jag vet inte. Vi får se. Tack så jättemycket för att kolla på det här avsnittet i alla fall. Droppa en like om du tyckte om det. Prenumerera för att inte missa fler videos såklart. Och så syns vi imorgon igen med en ny video. Med ett nytt avsnitt. Du är bäst. Ha det.